välkomna till Torp och Sandefjord. Av säkerhetschef Revé sitter kvar i stolen med säkerhetsbälte fastspänt, system parkerat och kapten släcker skylten med säkerhetsbältssymbolen. Vår mittgång och nödutgångar ska hållas fria från handbagage. Var försiktig med nötta bagagehyllorna så inget faller ut och skadar er eller er medpassagerare. Kapten Jan Salsberg med besättning säger tack för att ni har flygit med Apollo och Novair. Det har varit mycket trevligt att vara ombord den här eftermiddagen och hoppas på ett snabbt återseende. Welcome to Torp, Sandefjord. For safety reasons, we kindly ask you to remain seated with your seatbelt fastened and keep dialing. Exit is free from all cabin baggage until aircraft has arrived on stand and this fastened seatbelt sign has been switched off. Please be careful when opening the overhead lockers in case anything should fall out and cause injury to you and other passengers. Captain Suspect and his group would like to say thank you for flying with Apollo and Novair. It has been a pleasure having you on board and we really hope to see you soon again. Slides across it.